satt han dagen och läste min tidning, en dag som så många förut, och tänkte på alla de drömmar man drömt som en efter en har tagit slut. Så en bild av en flicka med skadskjuten kråka i famn, hon springer iväg genom skogen så fort som hon någonsin kan. Hon springer med fladdrande lockar, hon springer på taniga ben. Hon hoppas och tror och hon bönar och ber att den inte ska vara för sent. Flickan är liten, hennes hår är så ljust, hennes kind är så flämtande röd, och kråkan är klumpigt och kraxande svart, om en stund är den alldeles död. Men flickan hon springer för livet med skadskjuten kråka i famn, och springer mot trygghet och värme för det som är riktigt är sant. Och springer med tindrande ögon, och springer på taniga ben, för hon vet det är sant det som pappa har sagt, visst liv är det aldrig för sent. Började darra i vånda och nöd, jag skakade av rädsla och skräck. Jag visste det alldeles tydligt och klart, det var bilden av mig som jag sett. För mitt hopp av en skadskjuten kråka, och jag är ett springande barn, så tror du visst någon som kan hjälpa mig igen, så tror du visst någon som har svar. Jag springer med bultande hjärta, jag springer på taniga ben, och jag bönar och ber fast jag egentligen vet att det redan är allt för sent. Hit the likes, comment below what you think, and see you in the next.